Mickey high på chin, ain't Mickey up a chin. Jag gräver fram en kassett med uppsprätta chakaler. Innan svängt i Ollys kukkunda morsans Renault. Man kan inte lämna oss då. Vad ska man göra där? Jag vet ju nån skit som går på SVT2. Och vem ska välkom dit och kanske inse förstå att det är 12 år sedan det fanns nånting helst på. Hemma igen, hemma igen. Ett foto på en typ som man både älskar och hatar. Men han var nog en vän, nog var en vän. En tung försvarspjäs, idrottsföreningen, kamraterna. Jag ska säga som en, jag tog allt av han. Jag fick skate med hans brorsa ibland. Och nu var man stolt när en någon gång kom fram att de visste hans efternamn. Och äntligen blev man någon och ritade svart text på min hand och gick in till revet. Och sen gjorde man inte så mycket mer. Stod och hängde en stund där det var räcke. Stod väl där och försökte tänka som Dennis Lux. Men tror jag har något i klag på. Cyklar över pappersbron är så förbannat gott. Men måste nog ha en öl trots allt. Far genom dörr och stan förbi Bertiles hand. Får bli Ollys i alla fall. Och vi hörde där vid Sandergatan att vi glömt i sand. Så jag strittar på is och asfalt.